Jan, hur känner du nu inför det här Lucia-tåget som snart ska ske? Spännande. Är det något speciellt du ser fram emot? Ja, det är ju sången. Det här Lucia-tåget som snart ska ske, hur ser du fram emot det? Ja, jag ser ju med spänd förväntan på det här. Det ska bli helt fantastiskt. Och vi tackar Helena för de kommentarerna. Det här Lucia-tåget som snart ska ske, vad har du för förväntningar på det? Jo, men det har man höga förväntningar på, absolut. Det ska bli riktigt spännande. Frågan som vi alla ställer oss, det är, hur kan då ett Lucia-tåg se ut på ett konsultföretag? Hej tomte gubba, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Hej, hej tomte gubba, slå i glasen och låt oss lustiga vara. En liten tid vi lever här med mycket möda och stort besvär. Hej, hej tomte gubba, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Nu tror jag vi ska göra det här. Ja, nu blir det en rysk liten dikt. En juldikt? Ja. Маленькой елочке холодно зимой, из лесу елочку взяли мы домой. Бусы повесили, встали в хоровод, весело-весело встретим Новый год. Och nästa sång. Det handlade igenom om liten grann. Av skogen. Men det var annan faktiskt. En lucka för granen. Och nästa sång, den sjunger vi för Janne. Endast tusen jule ljus på jordens mörka rum. Och tusen, tusen stråla upp på himlens ljusblå rum. Staffan var en stalledräng. Stalledräng, stalledräng. Fattade sina fålar fem. Fålar fem, fålar fem. Stjärnorna på himlen så klara. Gossar, låt oss lustiga vara. En gång blott om året så. En fröjde för djur vi får. Femte fålen appelgrå. Appelgrå, appelgrå. Den rider Staffan själv upp på. Själv upp på, själv upp på. Stjärnorna det tindrar så klara. Gossar, låt oss lustiga vara. En gång blott om året så. En fröjde för djur vi får. vi komma från pepparkakeland. Och lärgen blir vandra tillsammans hand i hand. Så bruna vi är och alla tre. Koriter till ögon och hattarna på sned. tre gubbar från pepparkakeland. Till julen vi kommer hand i hand. Men tomten och bocken vi lämnat vid vår spis. De ville inte resa från vår pepparkakegris.